Hej på er och välkomna till en ny chassirecension med oss här på SweClockers. Idag tänkte jag att vi skulle ta en titt på den här kubiska modellen från Corsair. Den heter Carbide Air 540 och som namnet antyder så är god luftgenomströmning ett av paradnumren med det här chassit. Men innan vi ger oss på insidan så ska vi kika lite på utsidan. Även om Corsair är inte är särskilt gamla i chassigamet så har det hunnit bli en hel del olika modeller från företaget under de senaste fyra åren. Just deras Carbide-serie har varit känd för att vara ganska avskalad och därför blev jag väldigt förvånad när de presenterade den här modellen på årets Computex-mässa. Det vill säga Carbide r 540 som är företagets första kubformade chassi och därmed väldigt annorlunda mot tidigare modeller. Om vi börjar här på utsidan så ser vi att det finns två stycken 5,25-tumsplatser som står på högkant. Då. Det här funkar ju ganska bra då med till exempel DVD och blu ray spelare för de flesta av dem är designade för att funka på högkant också. Däremot om man har någon form av display så kanske det blir lite konstigt om den sitter där. det här. är inte säkert att det går att vrida det i någon form av mjukvara så det kan vara värt att tänka på. Men det finns i alla fall en designtanke med det här på insidan sen. Går vi vidare så ser vi att det finns två stycken USB 3.0-portar här. Det finns en hörlursutgång. Det finns en mikrofoningång. Det finns en power-knapp här, vi kombinerar PowerLED, en hårdisk indikator led och det finns en resetknapp knapp här. Här är dock lite av paradnumret med Carbide r 540 och det är just det här r delen Det vill säga, det är en väldigt stor perforerad yta här på framsidan och den löper även vidare på ovansidan. Och det är för att det finns väldigt mycket fläktöppningar här. Det här är då ett galler som går att ta bort, men för att komma åt det så måste man först ta bort gallret här i toppen. Sådär, och Då uppenbarar sig två stycken hål här på toppen som är antingen för två stycken 140 mm fläktar eller två stycken 120 mm fläktar. Här, toppen här är inte filtrerad. Det är däremot frontpanelen. Här. Så om man rycker loss det här så ser man att det finns ett löstagbart filter här som sitter med magneter. Och Det kan man ta bort. Och där bakom så sitter det två stycken 140 mm fläktar för förmonterade. Men de går dock att byta ut mot tre stycken 120 mm fläktar om man så önskar. Där på baksidan får vi en första hint om hur insidan av Carbide R540 ser ut. Där Corsair har tillämpat en kammardesign där delar av systemet sitter i en kammare och andra delar sitter i en separat kammare. Om vi börjar här uppe så sitter en 140 mm-fläkt förmonterad. Den går att byta ut med en 120 mm-fläkt om man så önskar. Här bredvid sitter hålet för IO-panelen, precis som vanligt. Det finns plats för åtta stycken expansionskort, vilket ger lite mer flexibilitet då vid Multi-GPU-lösningar till exempel. Och längst ner här sitter nätaggregatet på högkant och suger in frisk luft här från perforeringar i sidopanelen. Innan vi rör oss mot insidan tänkte jag att vi skulle kika lite närmare på den här sidopanelen här. Corsair har bestyckat det med ett väldigt stort fönster som även är tonat vilket ger insidan en lite mörkare lukt när man kikar in. Och just insidan är ganska unik med Carbide r 540 för att Corsair tillämpar ett slags kammarkoncept här. Nätaggregatet, delar av lagringen och 525 tumsplatserna har förpassats till kammare nummer två som sitter här bakom. Detta gör att man kan få väldigt bra luftgenomströmning över kammare nummer ett där moderkort, processor, grafikkort och sådär monteras. Och det får man då genom den här väggen av fläktar i fronten, de här 240 mm fläktarna. Kan suga in frisk luft, blåsa det bakåt över komponenterna och sen ut då genom den här 140 mm fläkten här i bakkant. Och det finns ju även väldigt goda möjligheter att montera in ännu fler fläktar. Det finns två stycken 140 mm fläktplatser i toppen som även går att montera in två stycken 120 mm som man vill. Och det går även att montera om de här fläktarna i fronten till tre stycken 120 mm fläktar om man så önskar. Och det fina är att det här öppnar även upp för en del vattenkylningsmöjligheter. Man kan till exempel montera in en 280 mm radiator i taket, man kan montera in en 360 mm radiator i fronten, man kan montera in en 140 mm radiator i bakkant. Det finns väldigt goda möjligheter där överhuvudtaget. Om vi kikar lite närmare på vad man kan montera in här så får det plats moderkort upp till EATX, ganska stora moderkort med andra ord. Du får plats grafikkort upp till 320 mm vilket är de flesta konsumentgrafikkorten inom den närmaste tiden skulle jag tro i alla fall. Och så får även plats processorkylare upp till 170 mm. Så det finns god rymlighet på den här sidan och i den här kammaren. Om vi kollar på kabeldragningsmöjligheter så är de även väldigt goda i det här chassit. Corsair har bestyckat med väldigt många sådana genomdragningshål till baksidan och det finns även ytterligare genomdragningshål om man nu använder ett E8X-moderkort vilket det inte är så många tillverkare som man alltid tänker på jag har märkt. Men det är strategiskt utplacerat över hela moderkortsplåten hur som helst. Här i botten så sitter det två stycken vaggor för lagring. Antingen då snabbfästen för 3,5 tums enheter, som sitter det med en gummibussningar för hemma vibrationer, Eller så skruvar man fast 2,5 tums enheter i botten här till exempel, SSD. -er. Och de här studsar på plats så sitter det bakplan här i bakkant vilket öppnar upp för hot swap, om man kan rycka ut och trycka in igen. Men det finns väldigt mycket att kika på på andra sidan också, jag tycker vi vänder på hela steken. Väl på andra sidan kan vi kika lite närmare på monteringen här för 5,25 tumsenheterna enheterna. De sitter i en metallbur med snabbfästen av plast här. De här snabbfästena känns helt okej okay, men de går att ta bort och det går att använda skruvar istället vilket jag uppskattar väldigt mycket. Om man inte tänkt att använda 5,25 tums -platsen överhuvudtaget går det även att skruva bort hela den här buren för att få lite mer plast för till exempel kabeldragning. Längst ner i botten här monteras nätaggregatet in på högkant vilket gör att det suger in frisk luft från sidopanelen där det finns perforerade hål och blåser ut den varma luften här i bakkant. Då. Det får plats nätaggregat upp till 200 mm och det finns en liten hållare här som går att flytta fram och tillbaka så den passar just ens egen nätaggregat. Lite längre upp här finns det ytterligare fyra stycken lagringsplatser. I det här fallet är det för 2,5 tums enheter. Och just den här vagglösningen de använder här, det är ett slags snabbfäste som man bara slider in enheten. Och när man vill ha ut den så trycker man upp den här lilla plastflärpen så åker den ut igen. Samma koncept används i Obsidian 350D och där funkade det bra. Om man inte vill använda den här vaggan överhuvudtaget så går den över att ta loss med ett lätt litet knyck uppåt. Så kan man lägga den åt sidan och stoppa in den igen om man då vill montera in enhet till exempel. Kollar vi vidare här det finns ett väldigt stort hål utskuret här för baksidan av moderkortet om man vill montera in till exempel en processorkylare i efterhand. Det ser väl tilltaget ut och jag tror att det borde passa de flesta moderkorten. Vi får se sen när vi har monterat in komponenter helt enkelt. Och vidare ser vi de här genomdragningshålen. De är väl tilltagna, det känns som ganska bra kvalitet på gummit också. Det borde inte lossna i första taget när man drar igenom kablarna. Men jag tror det är ungefär allting vi har att nämna på den här sidan så jag tänkte att vi skulle ta och montera in komponenter och se hur det går. Sådär, de har monterat in komponenter i Carbide Air 540 och det här var en väldigt angenäm upplevelse. Det borde nästan vara olagligt att tillverka chassin som är såhär pass här lättarbetade och har den här passformen och kvalitetskänslan på insidan. Helt fläckfri, mycket, mycket bra. Det vi har stoppat in här är ett Z87 Zavotooth från Asus och ett Geforce GTX 770 från Nvidia. Och de passar perfekt in i det här chassit utan några som helst problem. Och en stor del av anledningen till anledningen varför det är så lättarbetat är för att man har flyttat större delen av de här stora bulkiga komponenterna till andra kammaren på baksidan. Vilket gör att man kan komma åt allting väldigt lätt på den här sidan. Och det här hjälper ju även ventilationen väldigt mycket. De här 240 mm fläktarna kan nu blåsa perfekt över både grafikkort och processorkylare. Och sen har vi den här 140 mm fläkten i bakkant som suger ut den varma luften bak som en lufttunnel rakt igenom. Känns väldigt genomtänkt. Och samtidigt finns det fortfarande gott om utrymme här i taket om man vill montera in till exempel en radiator eller bara ännu mer fläktar. Och det finns plats för radiator här i fronten. Och allting känns ganska genomtänkt överhuvudtaget. Inte bara någon efterkonstruktion utan det finns gott om utrymme överallt. Går vi vidare och kikar på kabeldragningen så är den Exemplarisk, det finns jättemånga sådana genomdragningshål, de sitter perfekt, väldigt strategiskt placerade. Man behöver aldrig dra en kabel särskilt långt innan man kommer till själva kontakten. Och det enda nedslaget vi egentligen kan göra är att det inte finns någon form av fläckkontroller eller fläkthubb där man kan koppla in alla fläktarna. Utan man måste dra dem till sådana här trepinskontakter på moderkortet. Nu har vi lyckligtvis ganska många sådana på det här moderkortet, men det kan skilja lite mellan olika modeller. Så det är värt att nämna i alla fall. Här i botten har vi monterat in en 3,5 tums hårdisk i en sån här Hot Swap -bay. och det passar in bra att de här vaggorna känns gedigna och när vibrationsdämpningen funkade även den ganska bra. Med det sagt så tänkte jag att vi skulle hoppa över till andra sidan där det också finns en hel del komponenter monterade. Väl på andra sidan finns det så mycket utrymme för kabeldragning att jag nästan blir tårögd. Här nere har vi skuffat undan större delen av kablarna och det finns fortfarande gott om utrymme både här nere och speciellt då här uppe där är det är ett stort tomrum. Det är nästan som man skulle kunna stoppa in ett till nätaggregat här och fortfarande hur mycket plats som helst för kabeldragning. Jag är extremt imponerad. Här nere har vi monterat in ett Be quiet på 850 watt som är ganska djupt men inga problem som helst att passa in det även med alla kablar och platser. Här uppe har vi monterat in en 2,5 tums SSD i de här snabbfästena. Funkar även det väldigt bra att koppla in och dra kablarna. Det finns gott om utrymme där. kolla på det här utskurna hålet för baksidan av moderkortet så passar det perfekt med vår sockel. Och det finns även gott om spelrum både upp, ner och åt sidorna för andra moderkort så det ska nog inte vara några problem med kompatibiliteten där heller. Men i det stora hela är extremt imponerad av utrymmet här på baksidan och även de här genomdragningshålen som sitter på extremt bra ställen. Så med det sagt så ska vi slänga på sidopanelerna och starta upp systemet och se om det är någonting som lyser och låter. Med systemet igång så möts vi av en väldigt diskret powerled som lyser svagt i vitt och likaså en hårddiskaktivitetsled som blinkar till då och då svagt i vitt. Det här är alltså ingenting som kommer blända en mitt i natten när man sitter framför datorn. Går vi vidare mot fläktarna så flyttar de väldigt mycket luft vilket är trevligt. Däremot låter de också ganska mycket i fullt vartal. Och eftersom Corsair inte skickar med någon fläktkontroller med det här chassit så får man istället lita på exempelvis moderkortets fläktstyrning om man vill få ner ljudnivån lite grann. Då är det dags att sammanfatta Carbide Air 540 och jag skulle vilja börja med att ge Corsair en eloge för att de har vågat tänka lite annorlunda och ta ut svängarna lite grann med den här modellen. För på Computex när jag såg den första gången så tänkte jag Ja, oh, det är väl en sån här prototyp som vi aldrig kommer att få se i verkligheten. Men jag hade helt fel och jag är verkligen glad att jag hade fel för nu står den här bredvid mig och jag gillar verkligen det här chassit. Och det är just den här kammardesignen som är dealbreaken för mig. Jag tycker att det är en jättesmart idé. Att man separerar komponenter som inte behöver så mycket luftflöde på ena sidan och så har man de här värmealstrande monstren på andra sidan som verkligen behöver den här fläckkraften utan att den blockeras från någonting annat. Funkar väldigt bra. Samtidigt skickar de med tre stycken starka fläktar som funkar bra för ventilation och det går att komplettera med många fler fläktar plus att det finns gott om utrymme för vattenkylning som går att montera in utan att det blir trångt överhuvudtaget. Det finns några saker som jag tycker man kunde ha tänkt till lite grann från Corsairs sida. Det är dels att det finns ett fläktfilter här fram. Men det finns inget fläktfilter i toppen och det finns inget fläktfilter för nätaggregatet. Och speciellt där det brukar det dras in ganska mycket damm. Det känns som några små missar. Det är inget jättestort, men det är fortfarande någonting man kunde ha tänkt på tycker jag. Vidare tycker jag att Corsair kunde ha skickat med någon form av antingen fläktkontroller eller någon form av fläkthub. För tanken med det här chassit är ju att fylla upp det med fläktar. Och det blir lätt så att det tar slut på sådana här 3-pinskontakter på moderkortet. Och då blir det jobbigt, då måste man komplettera med en egen fläktkontroller. Det är ändå ett chassi för nästan 1200 kronor. Och så där tycker jag man kunde ha skickat med det. Sist men inte minst tycker jag att man inte riktigt utnyttjar det här utrymmet. Det finns jättemycket utrymme för att dra kablar på den här sidan, det gillar jag verkligen. Jättemycket, verkligen. Inget minus där som så. Men man kunde ha utnyttjat det lite bättre tycker jag. Kanske stoppat in någon form av hårddiskvagga eller någonting. så man kan plocka ut om man inte behöver använda den. Men den borde ha funnits där i alla fall, för nu finns det ett stort tomrum här som inte används överhuvudtaget. Så det tycker jag att man kunde ha filat på lite mer. Men i det stora hela, jag gillar verkligen Carbide r 540. Jag tycker det är ett jättebra chassi. Det är mycket nytänkande. Det kommer inte passa allihopa. Det är ett chassi du optimalt ska ha stående på ditt skrivbord. Och det är ju ganska stort för att ha på ditt skrivbord. Men för den som tycker det tilltalar så är det ett utmärkt chassi. Det är väldigt lättarbetat. Det är kvalitativt, har extremt bra passform på insidan och jag tycker om det väldigt mycket.